Kära syskon, har ni någon gång drabbats av tvivel eller förvirring i ett kristna liv? Det var detta som hände med mig i tonåren. Jag upptäckte saker inom kristenheten som jag inte fick ihop med Bibeln, vilket ledde till att jag blev förvirrad och började ifrågasätta hela min tro och Bibelns auktoritet. Mitt i allt detta så tappade jag min glädje och blev deprimerad. Jag började studera de så kallade motsägelserna i Bibeln och de så kallade synoptiska problemen i evangelierna. Samtidigt så såg jag hyckleri inom kyrkan och jag ställde mig frågan, vad är det som gör att jag inte trott på en lögn hela tiden? Här så jag växt upp i en kristen familj med kristna föräldrar. Tänk om mina föräldrar hade varit muslimer, buddister eller hinduer. Hade jag då blivit muslim, buddhist eller hindu? Vad är det som säger att kristendomen är sann? Frågorna var många, men mitt i all min tvivel och förvirring så kunde jag inte släppa taget om min tro på Bibeln och evangeliet. Har du liksom jag någon gång tvivlat? Kanske det är något i Bibeln som du tycker är svårt att förstå eller du inte får ihop. Kanske du får höra om motsägande tolkningar eller ståndpunkter som olika bibeltroende kristna har. Kanske du i din skola eller på din arbetsplats får möta argument från icke-kristna som klankar ner på vår tro. Eller kanske du har fått möta kritiken från liberalteologer som försöker få dig att sluta förtrösta på Guds ord. Men det är inte bara på dessa områden som vi kan drabbas av tvivel och förvirring. Ett annat område där tvivel och förvirring ibland kan komma, det är när vi eller någon nära anhörig får gå igenom lidande och svårigheter. Då vi frågar oss, Gud, vad är du? Och du känner dig som David beskriver i psalm 22. Min Gud, varför har du övergivit mig? Hur ska vi hantera när tvivlet och förvirringen kommer sig smygande på oss? Idag så ska vi möta en annan person som just befann sig i denna situation. Och denna person var ingen annan än den som Jesus beskrev som att bland dem som är födda av kvinnor finns ingen som är större än han. Det var honom som folket hade frågat om kanske han var Messias. Och till detta så hade han svarat, jag döper er med vatten, men det kommer en som är starkare än jag och jag är inte ens värd att knyta upp hans sandalremmar. Han ska döpa er i den helige ande och eld. Han har sin kastskovel i handen för att noga rensa sin tröskplats och samla in vetet i sin loge. Men agnarna ska han bränna upp i en eld som aldrig släcks. Det var den som skulle komma, alltså Jesus, som han hade sagt, se Guds lamm som tar bort världens synd. Ni har nog redan listat ut att jag pratar om Johannes döparen. I förra predikan så såg vi hur Jesus botade en hednisk officers slav. Uppväckte en änkas son. Och i slutet på denna del så kommer frågan, vem är Jesus? Vad är hans identitet? Detta stycke avslutades med att säga, och detta tal om honom, alltså Jesus, gick ut i hela Judeen och trakten däromkring. Detta tal nådde även Johannes döparen, som vi i Lukas 3:20 kan läsa, satt fängslad. Vilka underbara, fantastiska nyheter som nådde Johannes. Men man kan tänka sig att när Johannes fick de här nyheterna att han borde varit överlycklig över att höra nyheten om Jesus, hur människor blir botade från sina sjukdomar och allt det här fantastiska som hände. Men i Johannes så ledde detta till tvivel och förvirring. Vi läser i Lukas 7, vers 18-20. Allt detta fick också Johannes höra genom sina lärjungar. Han kallade då till sig 2 av dem och sände dem till Herren för att fråga,
är du den som ska komma? Eller ska vi vänta på någon annan? Männen kom till Jesus och sade, Johannes döparen har sänt oss till dig för att fråga om du är den som skulle komma eller om vi ska vänta på någon annan. Här så har vi mannen som i kapitel 3 hade talat om Messias som den som skulle komma. Och nu så frågar han, är du den som skulle komma eller ska vi vänta på någon annan? Vad hade hänt med denna mäktige profet? Han förväntade sig att Jesus, som han hade profeterat om, skulle komma för att döma alla de orättfärdiga. Men istället för att de orättfärdiga hade blivit dömda, så hade Johannes själv blivit satt i fängelse av den orättfärdige Herodes. Romarna förtryckte fortfarande landet och det verkade som om det judiska hoppet om Guds rike var långt borta. Trots dessa rapporter om vad Jesus gjorde så kom tvivlet och förvirringen över Johannes. Och det är just detta problem med tvivel och förvirring som vår text för idag tar itu med. Men inte bara det. Självaste hela Lukas evangeliet tar itu med denna fråga. Lukas skriver till Theophilus i kapitel 1, vers 4 om syftet varför Lukas evangeliet skrevs. Och det är för att han, men även vi, ska veta hur tillförlitliga eller säkra dessa ord är om Jesus som vi har undervisats i. Så om du i framtiden får möta eller nu i nuet kämpa med tvivel eller förvirring, så är denna bok och speciellt detta kapitel till hjälp för dig. Sättet i vilket vi kan veta att Jesus verkligen är Kristus, Messias, vår frälsare, det är genom att gå tillbaks och se på hans person och verk. Det är detta som vi alltid ska göra när tvivlet kommer oss till mötes. När vi känner att Gud inte lever upp till våra förväntningar eller vi känner att vi håller på att drunkna i våra egna problem och förvirring. Det var detta som hjälpte mig ut ur den tunnel som jag befann mig i. Låt oss gå till Lukas 7, vers 18 till 35. Så ska vi se vad Jesus har att säga oss här. Lukas 7, vers 18 till 35. Då står det så här. Allt detta fick också Johannes höra genom sina lärjungar. Han kallade då till sig 2 av dem och han sände dem till Herren för att fråga: är du den som skulle komma? Eller ska vi vänta på någon annan? Männen kom till Jesus och sade: Johannes döparen har sänt oss till dig för att fråga om du är den som skulle komma eller om vi skulle vänta på någon annan. Just då botade Jesus många från sjukdomar, plågor och onda andar, och många blinda fick synen tillbaka. Han svarade dem: gå och berätta för Johannes vad ni har sett och hört. Blinda ser, lama går, spetälska blir rena, döva hör, döda uppstår och för fattiga predikas glädjens budskap. Och salig är den som inte kommer på fall för min skull. När det som var utsända Johannes hade gått bort, började Jesus tala om honom för folket. Vad gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Eller vad gick ni ut för att se? En man klädd i fina kläder. Det som bär fina kläder lever i lyx. Så lever i lyx finns i kungapalatsen. Eller vad gick ni ut för att se? En profet. Ja, jag säger i ännu mer än en profet. Det är om honom det är så skrivet: så jag sänder min budbärare framför dig, och han ska bereda vägen för dig. Jag säger er, bland dem som är födda av kvinnor finns det ingen som är större än Johannes. Men den mindre i Guds rike är större än han. Och allt folket som lyssnade, också publikanerna, gav Gud rätt och döptes med Johannes dop. Men fariseerna och till laglärda förkastade Guds plan för dem och lät inte döpa sig av honom. Vad ska jag då likna människorna i detta släkte vid? Vad liknar det?
Det liknar barn som sitter på torget och ropar till varandra. Vi har spelat flöjt för er och ni har inte dansat. Vi har sjungit sorgesånger och ni har inte gråtit. Johannes döparen kom och han äter inte bröd och dricker inte vin. Och ni säger, han har en ond ande. Människosonen kom och han äter och dricker och ni säger, se vilken frossare och drinkare, en vän till publikaner och syndare. Så har visheten fått rätt av alla sina barn. Låt oss be tillsammans. Himmelske Fader, vi tackar dig för att vi får nalkas dig denna dag. Vi tackar dig för att du sände din son till denna jord. Att du sände honom för att gå vägen fram mot korset. För att rädda oss från vår synd in i ditt rike. Jag verkligen ber för den eftermiddag, för detta budskap, Fader, att jag inte skulle få stå i vägen för ditt ord. Utan jag ber att det klart och tydligt skulle få komma fram. Att det skulle få bli levande för var och en. Tala till oss genom din heliga ande, genom ditt ord vi ber. I Jesu namn. Amen. Är du den som ska komma eller ska vi vänta på någon annan? Det är denna fråga vi ska belysa idag när vi ser på problemet med hur vi hanterar tvivel och förvirring. I vår text så belyser Jesus denna fråga i 3 delar. För det första, Jesus bekräftar att han är den som skulle komma i vers 21-23. Och för det andra, Jesus vittnar om hur Johannes förberedde folket på att ta emot den som skulle komma i vers 24-28. Och sen för det tredje, har du tagit emot den som skulle komma i vers 29-35. Och här så ser vi 2 gensvar. För det första mottagande i vers 29-35 och för det andra förkastande i vers 30-34. Låt oss börja med att se på hur Jesus svarar Johannes. Och detta sker på ett sätt som Johannes nog aldrig skulle förväntat sig. Jesus, han skulle kunnat ändra sin tjänst och börjat göra det som Johannes hade förväntat sig, att döma alla orättfärdiga. Även då han ibland dömde så var det inte därför han kom vid sin första tillkommelse. Som Johannes 3, vers 17 säger. Inte sände Gud sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Det är detta som Lukas evangeliet betonar. Att människosonen har kommit för att uppsöka och frälsa det som var förlorat. Men vid sin andra tillkommelse så kommer han att komma som den domare som Johannes förväntade sig för att döma alla orättfärdiga. Hur svarar då Jesus Johannes? Men innan vi läser detta så ser vi i vers 21 vad som hände när Johannes döparens lärjungar kom till Jesus. Vi läser i vers 21. Just då botade Jesus många från sjukdomar, plågor och onda andar. Och många blinda fick synen tillbaka. I Guds perfekta plan så var det detta som ägde rum. De såg här Jesu verk. Och vad är det då Jesus säger i vers 22-23? Jo, han svarade dem. Gå och berätta för Johannes vad ni har sett och hört. Blinda ser, lama går, spetel ska bli rena, döva hör, döda uppstår och för fattiga predikas glädjens budskap. Och salig är den som inte kommer på fall för min skull. Jesus, han svarade med att peka på sitt verk och sin person. Men var det inte om detta rykte som Johannes redan hade hört? Varför skulle Johannes lärjungar gå och berätta om detta för honom? Jo, nu kunde de berätta vad de med egna ögon och öron hade sett och hört. Detta var ett faktum. Vad Johannes hörde var sant.
Men varför bara berätta detta till denna tvivlande man? När vi läser denna text så tenderar vi att enbart tänka på vilka fantastiska mirakler detta är. Men en bibelsprängd jude som Johannes hörde om detta, så talade det om något mer. I Jesus svar till Johannes så anspelar han på hur flera messianska profetier i Jesaja bok börjat uppfyllas. Hur döda skulle få liv i Jesaja 26, vers 19. Hur döva skulle höra i Jesaja 29, vers 18-19. Och hur blindas ögon skulle öppnas och lama skulle gå i Jesaja 35, vers 5-6 och Jesaja 42, vers 7 och vers 18. Och så Jesaja 61, vers 1 som tidigare fick sin uppfyllelse i Lukas 4 i synagogan i Nasaret. Hur för de fattiga glädjens budskap skulle predikas. Ofta, mina vänner, när vi läser i listor i Bibeln, så det man börjar på eller slutar på, det är det man vill betona som är det viktiga. Och så är det även här där Jesus slutar med att tala om evangeliets predikande för de fattiga. Det var detta som var det viktigaste i Jesu gärning. Förkunnelsen av evangeliet. Genom Lukas evangeliet så lyftes fram att det var evangeliet om Guds rike som Jesus förkunnade. Det var detta som judarna väntat på. Men det kom inte som de flesta hade tänkt på, Johannes inkluderat, eller hade förväntat sig. Fienden i detta fall, romarna, man hade tänkt sig att Jesus skulle kasta ut dem. Och att han skulle besätta sin tron när han kom. Men här vid Jesu första tillkommelse så kom Jesus som en tjänare för att lida i sitt folks ställe och ta deras bestraffning för att det skulle kunna komma in i hans rike. Så det var inte det att riket som Johannes väntade på kom som han hade tänkt det. Utan Guds rike i och med Jesus, det var precis som Jesus senare kom att säga i Lukas 17, vers 21 till fariseerna. Att det nu var mitt ibland dem och dess kung stod där i Jesus, även om det var dolt för deras ögon. Det Jesus här uppenbarar genom sitt verk, det är hans identitet. Han är den som skulle komma. Han är den utlovade Messias, den väntande kungen som upprättar sitt eviga rike. Och han är uppfyllelsen av de messianska profetierna. Johannes bör inte vänta på någon annan. Jesus är den som skulle komma. Men Jesus, han slutar inte där. Han avslutar med att ge Johannes och hans lärjungar, men även oss, en varning. Och salig är den som inte kommer på fall för min skull. Som Johannes visste så anspelade även detta på Jesaja bok. Nämligen Jesaja 8 och vers 14 där det står: han ska vara en helgedom, men för Israels båda hus ska han vara en stötesten och en klippa till fall, och för Jerusalems invånare en snara och en fälla. Frågan är hur man gensvarar till den Jesus är. Under Jesus samtid så hade många, och till och med Johannes och Jesu egna lärjungar, de hade en bild på hur han skulle vara och göra som inte stämde överens med den han var och det han gjorde. Så den stora frågan är, accepterar vi honom för den han är? Eller blir han oss till fall? Vill vi skapa våra egna Jesus? Eller ta emot honom som den han är? Paulus citerar denna vers i denna vers från Jesaja 8, vers 14 tillsammans med ett annat bibelställe i Jesaja, nämligen 28, vers 16 i Romarbrevet 9:33, där han säger: se, jag lägger i Sion en stötesten och en klippa till fall, men den som tror på honom ska inte stå där med skam.
Det var detta som Simeon profeterade när Jesus bars fram i templet. Att han skulle bli till fall och upprättelse för många och till ett tecken som skulle bli motsagt i Lukas 1:34. Det var det Jesus kom att bli för fariseerna som inte ville acceptera honom för den han är. Han kom att bli dem till fall. Jesus svar till Johannes det var: se på mitt verk och den jag är. Det är detta han också säger till oss i vårt tvivel och vår förvirring. Du kanske känner dig besviken på Jesus för att han inte uppfyller dina förväntningar som du har på honom. Kanske du likt Johannes känner dig instängd i ditt eget fängelse. Dina problem, lidande och besvär, de verkar inte försvinna och du undrar om han överhuvudtaget bryr sig. Eller du kanske har blivit matad med bibelkritik och börjat tvivla på framställningen om Jesus. Vad ska du då göra? I den första predikan över Lukas evangeliet så nämnde jag hur G. Campbell Morgan som ung predikant kom i kontakt med böcker från bland annat Charles Darwin och Thomas Huxley som gjorde att han började tvivla och blev mycket förvirrad. Vad han då gjorde var att han ställde in alla sina predikåtaganden. Tog alla dessa böcker och låste in dem i ett skåp. Och så gick han till en bokhandel och köpte en ny bibel. Och så sa han följande till sig själv: jag är inte längre säker på att detta är vad min pappa hävdar att det är, Guds ord. Men om detta är jag säker, om det är Guds ord, om jag kommer till det utan fördomar och med ett öppet sinne, så är jag övertygad om att det kommer att ge min själ visshet om sig själv. Resultatet blev att Bibeln fann honom och han blev övertygad över hur säkra dessa ord är, precis som Lukas skriver i sin inledning. Detta var också min erfarenhet i min tvivel och min förvirring, att jag förutsättningslöst gick till Bibeln. Jesus, om det som står om dig och i Bibeln är sant, så uppenbarar det själv för mig när jag läser den. Vad som hände med mig i mötet med Jesus i Bibeln, det var att all min tvivel försvann. Och jag kommer ihåg vad som fascinerade mig så mycket det var just Jesu identitet. Hur han passade in på Gamla testamentets beskrivningar över vem Messias skulle vara. Så när tvivlet och förvirringen kommer, vad ska vi då göra? Vi kan antingen sätta oss över Guds ord och försöka analysera sönder det med våra små hjärnor. Eller så kan vi oförutsättningslöst i ödmjukhet komma inför det och låta oss bli hänförda över vem Jesus är. Ofta när jag pratar med muslimer som har en helt annan syn på vem Jesus är, så försöker jag bara få dem att öppna upp evangelierna och börja läsa om vem Jesus är. Det finns otaliga vittnesbörd om muslimer, men även ateister, som förutsättningslöst har öppnat Bibeln och läst om Jesus och vars liv har blivit förvandlade. Det är mötet med Jesus som förändrar tvivel till glädje. Med detta sagt så betyder det inte att kristendomen inte skulle hålla intellektuellt och vetenskapligt. Bibeln tål att prövas. Men syftet varför den skrevs, det var inte för att vi skulle försöka analysera sönder den, utan för att få våra liv förvandlade i mötet med Bibelns Gud. När Johannes döparen i Johannes 1:29 såg Jesus, så sa han: se Guds lamm som tar bort världens synd. Det är detta som gör skillnaden. Det är detta som förvandlar vårt tvivel till visshet. Att vi ser Guds lamm. Att vi ser Jesus för den han är och blir förvandlade av hans kärlek. Detta för oss till vår andra punkt. Vår första var att Jesus uppenbarade att han verkligen är den som skulle komma. Och nu över till vår andra punkt.
om hur Jesus vittnar om att Johannes förberedde folket på att ta emot den som skulle komma. Som vi ser i vers 24 till 28. Jag läser från vers 24 till 26 här. När det som var utsänd av Johannes hade gått började Jesus tala om honom till folket. Vad gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Eller vad gick ni ut för att se en man klädd i fina kläder? Det som bär fina kläder och lever i lyx finns i kungapalatsen. Eller vad gick ni ut för att se? En profet, och jag säger er ännu mer än en profet. Vad var det då för någonting som gjorde att folket kom ut till Johannes i öknen? Var det för att få se ett strå som vajar för vinden? I grekisk litteratur så ansåg ett strå vara svagt och ömtåligt, som någonting som kastades hit och dit av vinden. Inte något beständigt. Nej, det var inte detta som folk kom ut för att se. Johannes, han var ingen svag person som vajade för vinden, även när han bett sina lärjungar att fråga om Jesu identitet. Folk kom inte heller ut för att se en man i dyrbara kläder, utan de kom ut för att se en profet. Ja, mer än en profet. Och vad var det då som var så speciellt med Johannes? Jo, i vers 27, det är om honom det står skrivet: se, jag sänder min budbärare framför dig, och han ska bereda vägen för dig. Här så har vi ett citat från Malaki 3, vers 1 som Alex läste inledningsvis, som också har anspelningar på andra Moseboken 23, vers 20. Jesus säger att Malakis profetia mitt framför deras ögon har fått sin uppfyllelse i Johannes, som skulle bereda vägen för Herren, för Messias. Han skulle både bereda vägen för Messias, men också för Messias så att folket skulle göra sig redo för deras väntande kung. Johannes, som var uppfyllelsen av denna profetia, han hade en unik roll som ingen annan profet hade haft. Nämligen att peka ut vem Messias var. Tänk er, människor hade väntat i hundratals år. Och till och med några tusen år på Messias skulle komma, och Johannes, han fick uppgift att peka ut att han hade anlänt. Vilken häftig roll. Det är därför Jesus kan säga om honom i vers 28: jag säger er, bland dem som är födda av kvinnor finns det ingen som är större än Johannes. Men den mindre, eller den minste som det också kan betyda, i Guds rike är större än han. Eftersom han hade fått uppgiften att bereda vägen till Jesus, så var han den största av alla de som var födda av kvinnor, förutom då Jesus själv förstås. Men samtidigt så är han den minste i Guds rike. Eller så är den minste i Guds rike större än honom. Johannes, han hörde till det gamla förbundet och gamla testamentets tid, och han vittnade om Jesus som skulle komma med det nya förbundet. Även den minste i Guds rike, den mest ringe kristne, är större än honom, eftersom han nu lever i Guds rike under det nya förbundet och har en position och förståelse som Johannes inte hade. Johannes, han kunde inte sitta tillbaks på Jesu död och uppståndelse som vi idag kan göra. Men Johannes, han hade en unik roll, och det var att vittna om Jesus, om den som skulle komma. Hans roll var, som beskrevs i Johannes 3, vers 30: han måste bli större och jag måste bli mindre. Hans uppgift var att peka på Jesus, och det är också denna roll som vi har som hans vittnen. När Gud reste upp Johannes som en profet, så kom han till folket i en tid av tvivel och förvirring. Man befann sig i slutet på vad som har kallats de 400 tysta åren, då Gud inte hade talat till sitt folk genom en profet. Den sista uppenbarelsen som finns nedtecknad innan dessa 400 åren började i Malaki, den avslutas med att säga så här i Malaki 4, vers 5-6.
Se, jag ska sända till er profeten Elia, innan Herrens dag kommer, den stora och fruktansvärda. Han ska vända fädernas hjärtan till barnen och barnens hjärtan till fäder, så att jag inte kommer att slå landet med tillspillogivning. Och dessa ord kommer att få sin uppfyllelse i Johannes döparen, som i Lukas 1, vers 17 kom i Elias ande och kraft för att vända fädernas hjärtan till barnen och omvända det olydiga till ett rättfärdigt sinnelag, och så skaffa åt Herren ett folk som är berett. Johannes, han kom i en tid av hopplöshet, när romarna förtryckte folket och många hade gett upp hoppet om Messias och undrade om Gud kanske hade övergivit dem. Och här så restes Johannes upp för att förbereda dem på Messias, att han skulle komma. I deras tvivel och förvirring så blev Johannes satt till att predika och peka på Jesus. Se Guds lamm som tar bort världens synd. Vi avslutade vår första punkt med att peka på att lösningen på när vi drabbas av tvivel och förvirring, det är att oförutsättningslöst gå till Jesus och läsa om vem han är och låta oss förvandlas som hans person. Men hur ska vi då göra när vi har kristna vänner och bekanta som går igenom liknande mörka perioder? När de kanske känner sig övergivna av Gud? Jo, vi ska göra som Johannes. Peka dem till Jesus. Se Guds lamm. Se honom som han är. Att låta den förvandlas genom den han är. Han blev i vårt ställe övergiven så att vi inte ska behöva bli övergivna. Självaste korset där han tog på sig våra synder vittnar om att Fadern inte har övergivit oss. I en tid av tvivel så förbereder Johannes människorna på Jesu tillkommelse. Vi lever också i en tid som präglas av tvivel, där människor ser Gud och vår tro som något förlegat. Men här så har vi likt Johannes en viktig roll, att förbereda människor på Jesu tillkommelse. Och denna gången så kommer han inte som ett lamm, utan som ett rytande lejon för att döma levande och döda. Vi måste vädja till människor att vara redo att möta honom då en evighet står på spel. Människan kan gömma sig bakom en fasad av tvivel och alla tänkbara intellektuella argument mot Gud. Men sanningen är den att alla människor innerst inne vet att Gud existerar, precis som Romarbrevet 1 undervisar. Människans verkliga problem, det är inte ett intellektuellt problem utan ett moraliskt. Om att hon en gång kommer att få möta den helige Guden. Vad gör du av detta? Är du redo för att möta den som skulle komma, som redan har kommit, då han dog och uppstod för att rädda ett folk? Men han kommer också att komma tillbaks igen. Är du redo att möta honom? Detta för oss till vår tredje och sista punkt. Vi har sett för det första att Jesus är den som skulle komma. Och för det andra hur Johannes förbereder folket på att ta emot den som skulle komma. Och låt oss nu för det tredje och sista ställa oss frågan: har jag tagit emot den som skulle komma? I vers 29-35. Och här så har vi två olika gensvar. Antingen tar man emot honom i vers 29 och 35. Eller så förkastar man honom i vers 30-34. Låt oss börja med att se på förkastandet av Jesus. Vi läser i vers 29-34. Och allt folket som lyssnade, också publikanerna, gav Gud rätt och döpte som Johannes dog. Men fariséerna och de laglärda förkastade Guds plan för dem och lät inte döpa sig av honom. Vad ska jag då likna människorna i detta släkte vid? Vad liknar det? Det liknar barn som sitter på torget och ropar till varandra. Vi har spelat flöjt för er och ni har inte dansat.
Vi har sjungit sorgesånger och ni har inte gråtit. Johannes döparen kom och han äter inte bröd och dricker inte vin. Och ni säger, han har en ond ande. Människosonen kom och han äter och dricker och ni säger, se vilken frossare och drinkare, en vän till publikaner och syndare. Här så hade vi den här tidens bibelexperter, farisén och de laglärda, som trots sin stora kunskap missade att se Guds handlande och plan. De höll fast vid sin tvivel och förvirring och vägrade att omvända sig från sin självrättfärdighet och stolthet. De lät sig inte döpas med Johannes dop för att bli redo för Jesu tillkommelse. För att beskriva deras förkastande både av Johannes och Jesu tjänst så berättade Jesus en liknelse. Jesus beskrev den som barn som sitter på torget och ropar till varandra. Vi har spelat flöjt för er och ni har inte dansat. Vi har sjungit sorgesånger och ni har inte gråtit. Och denna liknelse förklaras i vers 33-34. Johannes döparen kom och han äter inte bröd och dricker inte vin. Och ni säger, han har en ond ande. Människosonen kom och han äter och dricker och ni säger, se vilken frossare och drinkare. En vän till publikaner och syndare. Farisén och de skriftlärda, de ville själva ta ton och diktera hur Johannes och Jesus skulle vara. Johannes kom enligt dem med ett alldeles för sorgfullt budskap med omvändelse. Och honom tog de inte emot, utan de sa att han har en ond ande. Jesus däremot hade för mycket glädje och blev kallad en frossare och drinkare, en vän till publikaner och syndare. De ville att Johannes skulle vara mer som Jesus, men inte så sorglös. Och att Jesus skulle vara lite mer som Johannes, men inte så allvarlig. De var aldrig nöjda. Istället så förkastade de Guds frälsningsplan. Och nu ställer jag frågan till dig. Vill du ta emot Jesus bara på dina egna villkor? Vill du att han ska vara så som du vill, eller är du redo att ta emot honom för den han är? Den berömda amerikanska filosofen Mortimer Adler, som skrev den klassiska boken om hur man läser en bok. Jag har faktiskt den liggande på mitt skrivbord hemma. Han skrev om hur han många gånger övervägde att bli kristen. Men han var inte villig att ta emot Jesus för den han är. Han vill inte, som han beskrev det, ge upp sina laster och köttets svagheter. Han ville ha Jesus på sina egna villkor, men han insåg att detta inte gick. Han var precis som fariséerna inte villig att omvända sig från sin synd och underordna sig Jesus som sin Herre och frälsare. Men vi ser också ett annat gensvar i vers 29. Och allt folket som lyssnade, också publikanerna, gav Gud rätt och döptes med Johannes dop. Och i vers 35 så beskrivs det som tar emot Johannes och Jesu budskap som vishetens barn. Så har visheten fått rätt av alla sina barn. Här så har vi vanligt folk och publikaner. Alltså tullindrivare som gav Gud och hans vishet rätt. Ordagrant så står det i vers 29 att det rättfärdigade Gud. Och i vers 35 att det rättfärdigade visheten. De ansåg att Gud hade rätt då han dikterade villkoren och inte de. Att de behövde omvända sig för att kunna bli förlåtna. Och till detta så omvände de sig och lät sig döpas med Johannes dop för att göra sig redo för Messias tillkommelse. Mina vänner, vi har nu sett hur Jesus verkligen är den utlovade Messias. Den som skulle komma. Frågan är, har du tagit emot honom som den han är? Allt för många människor, de vill ha Jesus på sina egna villkor.
Man vill ha honom utan de krav som han ställer. Det finns det som bara vill ta emot Jesus som sin frälsare från synden, men som inte vill ta emot honom som sin Herre. Men mina vänner, vi kan inte ta emot en halv Jesus. Det var det som Mortimer Adler förstod, att han inte kunde ta emot Jesus och samtidigt vilja hålla fast vid sin syndiga livsstil. För att ta emot Jesus så måste vi släppa taget om vår synd. Är du villig att underordna dig honom som både din frälsare och Herre? Själva anledningen till varför Jesus kom, det var för att rädda oss från vår synd och den kommande domen till en underbar evighet med honom. Domen kommer allt närmare. Vi är nu närmare Jesu andra tillkommelse än vid något annat ögonblick, då han kommer komma tillbaks för att döma levande och döda. Är du redo för denna dag, inför vilket himmel och helvete står på spel? Vad väger jordisk syndfull njutning i jämförelse med en evighet att få åtnjuta Gud? När Jesus kom till denna jord vid sin första tillkommelse, så tog han på sig det eviga straffet för alla som skulle omvända sig och tro på honom. Men de som förkastar honom, de får själva ta det eviga straffet för sin synd. Beräkna kostnaden. Är du redo att ge upp ditt liv för Jesus? Är du redo att ta emot hela Jesus? Eller vill du hålla fast vid din synd? Tveka inte. Ta emot Jesus genom att omvända dig och tro på honom. Och avslutningsvis, till dig som är kristen, som kanske tvivlar eller känner dig förvirrad. Se Guds lamm. Se Jesus för den han är. Ta emot honom på alla områden av ditt liv, precis så som han är. Gå tillbaks till hans ord och låt dig förvandlas av vem han är. Det var detta som var svaret för Johannes döparen i hans tvivel, och det är också detta som är svaret för oss idag. Ha blicken fäst på Jesus, trons upphovsman och fullkomnare. Tänk på honom, annars tröttnar ni och tappar modet. Låt oss be. Herre, vi har nog alla vid tillfällen tvivlat och känt oss förvirrade, Herre. Jag ber om det är några syskon i denna stund som tvivlar eller känner sig förvirrade, Herre. Att du för deras inre ögon skulle få verkligen bli belyst. Att de skulle se dig i skriften, Herre. Att se dig, du Guds lamm som tar bort världens synd. Att se att det var du som hängde där på korset till räddning för deras synder. Att du har utstått de största och värsta hemskheterna man kan tänka sig för att vi ska få åtnjuta dig. Herre, hjälp oss när vi känner det som om vi befinner oss i ett fängelse, när omständigheterna inte går så som vi vill eller har tänkt, Herre. Hjälp oss att inte lik Petrus, när han försökte gå på vattnet, titta ner på omständigheterna på vattnet så vi sjunker. Utan hjälp oss att se dig, Jesus. Jag ber för var och en i detta rum, Herre, att vi alla skulle se på dig med frälsande ögon. Att du skulle få vara vårt allt. Herre, om det är områden i våra liv som inte underordnade dig, så ber jag att du skulle uppenbara detta för oss. Så att du på alla områden skulle få vara Herre i våra liv. Tack för att du är den du är. Vi kan inte ta emot de delar av dig som vi vill, utan antingen tar vi emot hela dig eller ingen. Så jag ber att du som den Herre, som den mäktige frälsare som du är, skulle göra ditt verk i våra liv. Att du skulle beskära oss och forma oss precis så som du vill. Och använda oss så att vi, precis som Johannes döparen, får vara vittnen till en värld runt omkring oss, att peka
att du har kommit, att du verkligen är Messias, att du är enda räddningen på Sveriges problem, att du är enda räddningen på denna världs problem, att det är bara genom att omvända sig och förtrösta på dig som vi kan få räddning. Förvandla våra liv, förvandla vår församling, förvandla denna stad, detta land tillbaks till evangeliet. Må du förkunnas på gator och torg och i kyrkorna, i talarstolarna. Att du och endast du skulle få bli upphöjd. Och Herre, vi ber precis som Johannes sa, att du skulle få bli större och vi skulle få bli mindre. Låt oss få blekna bort. Låt ingen tala om oss. Låt oss bli glömda. Men må du bli upphöjd och ärad. Vi ber att ett stort frälsningens verk skulle få ske i detta land. Att inga människor, ingen person skulle få ta någon ära. Men endast du. All ära vara till dig, Herre. Vi ber i Jesu namn. Amen.